Så, vi behöver en ny ekonomisk politik och det lägger vi mycket tid och möda på den här rapporten. Och ni har ju hört det här från mig de senaste åren som LO-ordförande. Och första gången vi sa det här, det var på 1 maj 2013 och det är LO-ekonomerna som föreslog mig att vi skulle säga att vi ska stimulera svensk ekonomi med 70 miljarder kronor varje år. Och det tänkte jag, det lät bra. Så jag slog till med det på några barntorget. Det var mitt första majtal som LO-ordförande. Och det blev ett jävla liv, hörni. Herregud, jag var inte vatten med där på eftermiddagen. Och hela partiet dömde ut mig samfällt på en enda gång. Nu hörde jag att Magdalena Andersson lite i det fördolda här sa för några veckor sedan. Att nu har hon stimulerat ekonomin med 60 miljarder. Okej, det är inte 70, men det är ganska nära nu, hörni. Och vet ni en sak till? Ekonomin har betett sig exakt så som LO-ekonomerna sa. Om vi stimulerar ekonomin så kommer tillväxten att skjuta fart i Sverige. Och det har det gjort rejält. Vi har idag EUs näst högsta tillväxt på lite över 4%. Sverige går som tåget. Det kan man inte tro när man läser tidningar i Sverige, för det är ju som en kollektiv depression vi har drabbats av. Sverige har nästan aldrig gått så här bra, hörni, som vi gör just nu. Och det andra, när tillväxten tar fart för LO-ekonomerna, då kommer arbetslösheten att börja sjunka. Och som jag sa, den drar sig nu sakta men säkert ner mot 6%. Och det är en jäkla skillnad på 6% och 8,2%. Och fortsätter vi att beta av på det, så kan vi mycket väl nå målet att till 2020 ha EUs lägsta arbetslöshet. Så kan vi bara visa det också för väljarna 2018, att vi har nått mer än halva målet, vet ni vad? Då vinner vi valet igen också! Ja. Jäklar jag har vänt! Jag har inte hört, nu hörde ni först på mig va? Det var den här jävla kollen som sa det på Vegavagen, kan ni säga det. Tack! Ja, eller hur? Då kommer Vega in i historien också! Ja. Ja! Jag ska registrera! Ja, det var. Och hur ska vi uppnå en bättre ekonomisk politik? Ja, det är ju då att vi stimulerar ekonomin. Vi är bara, det är en sak som är synd med det sätt vi stimulerar idag. Det går inte att göra någonting åt. Det är ju att det är en stimulans som framförallt möter att vi har haft en snabb invandring. Ni vet i flyktingvågen som kom förra året. Och det skulle vara ännu mer investeringar i infrastruktur och bostäder för att vi skulle vara helt och hållet nöjda. Men där har nu också regeringen tagit målet som står här i. Vi säger att vi ska bygga 75 000 bostäder om året. Och nu står det här, eller har regeringen beslutat att vi måste bygga 70 000 om året. De är inte riktigt på hela nivå än, men det är väldigt nära. Och det här gör ju redan att de nu har den lägsta arbetslösheten bland sina medlemmar sedan 1980-talet. Byggnadsarbetarna får ju jobb när vi investerar, det är inga konstigheter. Vad är det vi håller på med under 10-20 år? Hålla ekonomin så stram, överskottsmål och andra saker som vi inte har bidragit till att få upp tillväxten och öka sysselsättningen och få ner arbetslösheten. Och så är det persiennfabriken i... Ja, gardinfabriken. Gardinfabriken var det. Ja, det kommer vi ihåg, men det är en bra bild. För allting startar med investeringar, sen får vi många andra bieffekter. Och som sagt, det Magdalena Andersson har gjort med att öka utbetalningar till Sveriges kommun och landsting med 10 miljarder. Det är inte på låtsas, hörni. Förut har det varit sådana här satsningar på 50 och 60 miljoner. Det gör ingen skillnad för det blir så lite. Men tar man och höjer statsbidragen årligen då med 10 miljarder kronor till kommun och landsting så blir det väldigt mycket nya resurser. Jag var till exempel första majtalare i år i Malmö och då tog jag reda på deras kommunsiffra. De får nu varje år till Malmö kommun ungefär 250 nya miljoner varje år. Så det är klart att det är en väldig skillnad att göra välfärd för 250 miljoner kronor till. Då får vi också bättre välfärd.